Så, jag har aldrig gjort en unboxing-video förut, men nu är det dags. Först lite bakgrund. Mitt livs första hemdator som jag fick i julklapp 1986 var en Spectra Video 728. Den följde standarden MSX. Det var en dator som var ungefär samtidigt som Commodore 64 och ZX Spectrum och var tekniskt sett någonstans mitt emellan de två med 64 kilobyte minne, trekanaligt ljud och en processor som är ungefär lika snabb som man har i en elektrisk tandborste numera. I vilket fall, jag tyckte väldigt mycket om den datorn, jag spelade massor på den för något annat gick det inte att göra på den och det fanns riktigt bra spel. Sen några år senare så bytte jag upp mig till Commodore 64 och sen en Amiga och sen blev det PC för hela slanten resten av mitt liv. Men, nördig som man är, så bestämde jag mig för ett par år sedan att plocka upp det här med en MSX igen. Det var ju ändå min första dator. Men programmeringsmässigt är det riktigt knepigt att programmera sådana gamla häckar. Så jag satsade på att göra musik till den istället. Och efter att jag hade producerat mina första alster och publicerat dem så fick jag kontakt med en person i Frankrike som heter Aoineko kallades han för. Han höll på med ett spel han kallade för Crawlers och behövde någon som kunde göra musik till det spelet. Vilket jag gjorde. Spelet placerade sig bra i en tävling och Aoineko bestämde sig för att göra spelet i en fysisk version. Inte bara att man kunde ladda ner från nätet utan en fysisk version. Och denna version har jag nu fått. Jag ska öppna kuvertet och se hur det första kommersiella spelet jag någonsin har varit inblandad i kan se ut. Okej, det är dags att öppna det lilla paketet. Klipper upp och river upp. Bökigare paketerat än jag trodde. Men det är från Frankrike, så vad kan man begära? Inslaget i någon form av tidningspapper från den lokala blaskan gissar jag. Vi får se vad som döljer sig här i. Titta där! Ett spel! Crawlers. Då ska vi se vad döljer sig i denna spelförpackning. Det döljer sig en cartridge. Det var nämligen så här att MSX-datorn, även om den kunde ladda spel via bandspelare eller via diskdrive, så var det mest populärt att man gjorde cartridges ungefär som på tv-spel. Så man stoppade i datorn helt enkelt, så laddade det på nolltid istället för att man behövde vänta 10-15 minuter på laddning. Och titta! Där har jag fått en personlig hälsning. Thanks for the great music. Från någonting Aoineko. Nej men så trevligt. Men ska vi då ta och titta hur spelet ser ut? Och hur det låter? Jag har ju tyvärr ingen MSX-dator. Jag har inte sparat en rackaren sedan 1986. Men det finns ju emulatorer numera som man kan se via sin PC.